kommer hörnan och där är Noah Sonko Sundberg. Fångar upp det där och Awad kan lyfta in på nytt på bortre stolpen. Det är Malcolm Stolt och det är 1-0 för Östersunds fotbollsklubb. Och tog sig vidare från gruppspelet. Och titta på den där då! Kommer Hörberg. Han drar på skott därifrån. I allsvenskan. För ÖFK. Vi ska följa det här anfallet först. Helmer inspel mot Ganga! Skickar ben och så får han en ordentlig spark. Spelet fortsätter. Fördel för BP. Kommer ett avslut här! Och bort stolpen! Och det där blir ju riktigt farligt. Som på Sundberg. Får in den där och det är nära! Spelet fortsätter. Tar sig enkelt in i banan och här finns Lidsholm, Kanga och Gustafsson. Kommer hörnan. Åh, det är två. Awad, det är inte över än. Turgott, kan han skjuta här? Ja, det gör han. Folkett med hörnan. Och där är Sonko Sundberg och där är Francis Baptiste, men det är inget mål. Gustafsson med bra yta. Det är ett 4-mot-4 läge här och ett skott till. Mot Eprem som hinner upp också. Helg in i straffområdet. Till Lidsholm som testar igen. Arbete av Baptiste som vinner ett inkast. Högt upp i banan, Turgott här, men det är väldigt många svart-rödklädda. Kommer ett skott ändå. Ingen avblåsning. Kolkett. Lundin och så får vi väl en hörna där. Simon Helg. Mot Hörberg. Får in bollen. Och där är... Kliver in. Här kommer frisparken och det är mål! Kostic var det väl. Här kommer mer från BP. Oh, det är nära... Hörnan kommer då. Och det är Francis Baptiste som är först. Boll, flaggan är nere. Här kan BP punktera matchen. Men titta på den där sparken från... Här gör man ju väldigt bra, bra med pojkarna. Gelassi kan utmana. Får iväg ett skott också.